Hedering, nu har vi suttit samman här och vi är på väg till Portugal. Yes. Hur känns det? Det känns bra. Alltså, det ska bli min första tävling på typ så här, 5 månader. Ja. Så det ska bli kul. Det är en ryggskada. Roligt. Se vad som händer. Liksom. Kul. Vincent, jag vill veta vad klockan är. Vad klockan är 07.05. Ja, och vad har vi gjort? Vi har gjort utfallssteg på kanske 150 meter, ja. 200 meter. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi stretcha och sen dra till golfbanan och käka frukost och träna och gå ut och spela. Tack.